Ho, ho, ho. Trots att det är hyfsat agg så jag tror inte vi vill spela först ändå. Känns som det alltid blir straffs i det här formatet. Ja, nu kan jag hålla. Ja, ett ganska vanligt play same. De här fem och sex behöver ändå länder för att kunna spela. Spinedetopter. Okej. Ta en skada i alla fall. Det gör i och för sig jag också. Min slår för ett mer. Vi har också Voltshard som kan hantera hans grupp. There you go, buddy. There you go. En monolog. Kommer Grand Architect. Grand Architect. Upp i mitt arsle. Så jag kan hugga och sen innan first strike skada så kan jag skjuta för tre. Eller så kan jag bara spela Tumblemang och tappa ner i hans runda. Jag vet inte, det känns som att jag blir gärna av med New York Replica för det är typ såhär studskort. Det är jobbigt. Det är irriterande att möta. Det är i och för sig min enda removal, men då anser jag att det är en removal som inte tar. Som är allt ändå. Det är rätt okej med att använda den. Men den kan alltid i värsta fall rädda en skubbe för en och en blå också, som jag lägger på. En monoblå special här. Hoppas inte han lägger Dark Slifter. Så vi behöver bara överleva till late game här. Så jag tror jag kan bara passa turen. Tappa hans flyga. Det blir nämligen rätt svårt att racea. Men jaha, jag hade ingen stopp. Det ser man. Lär er här. Var inte som jag. Och klanta loss er. Ja, sen kan man argumentera för att en kamp på Tamman kan vara mätt med än ett liv. Så. Här kan han givetvis ha kontringar. Men då kommer man kunna kontra mina andra drops också. Så. Ja, åtminstone kan han inte kontra med Halt Order. Detta är att jag förmodligen kan attackera med min Legion. Som jag fortfarande har en magnet. Han kan sitta och fundera på Disperse. Vaporsnagg eller disperse. Det skulle vara jobbigt. Men det hade han inte. Okej. Okay. Jag tror jag kan tappa ner hans. Rusty Slasher för den blockar min ringleader. Jag ser inget han kan spela för den manan som blockar ihjäl min ringleader ändå. Det skulle kunna vara någon bomb. Som jag inte känner till, typ. Så jag vill gärna behålla min ringlig. Planes, alltså.
Jag tror det funkar rätt bra att jag inte tappar hans topp, för jag kan nog behöva alla counters jag har. Det där är ett jobbigt kort. Som det är två block. Okej. Okay. Tror jag vill hugga med båda. Jag måste hugga med en, och då kan lika gärna hugga med en 4-1 first track, som jag ändå ska spela en ängel. Känns ändå som man kommer tjumpa. Eller så tar han 8 som en man. Han kan också blocka igen med Ringley, såklart. Det vill han inte. Eller han är inte bestämt klart ens. Lagg. Känns som han ändå inte har någon land, så jag vet inte hur mycket liv jag kommer gaina på den. Får väl se. Tror jag kommer tappa hans thrust and slash. Får tre liv i alla fall. Man har 3 spells och 6 land, det är lite jobbigt. Se om man har någon bomb här. Hugga med golden så tar jag det, för jag kan slå ganska ordentligt på tillbaka det. Så. Ah, som jag trodde. Som en, han kan ju ha Quicksilver Geyser. Det känns som jag lika gärna kan slå med allt, för att då måste han nog använda det nu. Och jag är inte död om man har det på tillbakahuvudet, även om allt går snabbt. Battlecry är en hel del. Känns som en Geyser, men kan... Aha, cool. Ja, då kan han antappa sin slasher då. Jag kan ju säga tappa den i respons, men frågan om jag vill. Inte jag vill. Han kommer också slå en artifact. Känns som man borde offra typ något. Okej, okay. Tjump då. Känns som jag borde fylla upp tomrummet med något intelligent snack, men jag har inget intelligent att säga helt enkelt. Det är intressant. Det känns ju poänglöst att döda hans golem, för då offrar han bara den till Rusted Slash. Så.
Så känns det som jag hellre vill döda hans Sivrex. Samtidigt, om jag lägger golen först off, så annars kommer jag bara få Spine Top. Så jag tror det här kan vara bättre än det. Kommer jag på, fan, annars han Spine Top, då åker bara långt. Precis. Så nu kan vi spela. Jag tror hellre vi spelar den här för att vi har redan en flygare och spelar upp den här. Ingen artefakt, det är mest det. Den kan i och för sig blockas av hans Rusted Slash. Och så har ingen artefakt just nu. Och jag kan alltid tappa hans Rusted Slash. Så. Spela mer Battlesfield, nu blir jag givetvis ledsen av att jag inte la flygan. Jag har inte sett Battlesfield så. Hexblade Golem också alltså. Okej, han har nog ett riktigt stort town, skulle inte han våga anfall. Så det är Battlesfield eller Hexplate Golem. Aha. Ja, det är rätt bra. Det är min flyga, han får en flyga, så spänt inte så stor. Hade vi haft en counter till hade vi nästan kunnat. Svårt att förutse. Vad jag sett är jag hade sett. Ganska så lugnt. Okej, okay, jag har ingenting just nu. Jag ska spela den här pre-combat. Se om den blir kontra. Se om jag vill. Jag tappar den huggen med båda och han lägger en artifact. Då dör jag. Kan inte bara sitta och vänta.
har ingen artefakt på handen, känns det. Känns som jag måste ta lite risk för att vinna på tid. Jag fick honom på defensiven. Det är rätt bra. Tyvärr kommer jag inte riktigt igenom hans känslor. Jag kan slå med slasher och gargoyle. Men då... Nej. Det är inte så bra. Kan svepa partisan och sen hugga med den och laget. Då känns det som att han dör. Om han inte har det, så är det nog rätt bra plan. Men givetvis det är lite riskabelt att göra det. Det är lugnt. Då kan vi inte hugga med laget längre. Det är ett par toppdäck, jag tror. Man kan ju för sig offra sin relic, men den var... För att han blivit tappa ut sig också. Ja, precis. Jag är ursäkta för att jag inte kommenterar så mycket, men jag har inte mycket att säga. Lite. Men det var en lite intressant beslut hela tiden. Så med Crush kan vi fånga hans Rusted Relic med en Integu. Får han nu troligt det. Annars så ingenting han hade. Force Warship är hyfsat mot hans stora flygare, men han var ändå rätt långsam. Så. Väldigt sugen på Concussive Bolt bara för att bryta igenom en stål som du blev. Men jag tror ändå vi har tillräckligt med kort som bryter igenom en stål. Så. Mister. Jag tror inte att det kontrar något viktigt. Det är Crush det tar. Nej, där är vi bra. Han spelar sist. Det här är rätt bra. Jag tror Shine of Burnwage är riktigt bra mot hans liv. Tack, nu kommer ut runda två givetvis. Jag såg inget som hanterade den han hade. Så inga Divine Offerings eller Still Sabotage kan han visst. Okej, han kan inte lägga Still Sabotage. Bra ett spel. Han är rätt bra hand om det. Vi skulle kunna lägga Divine Offering i den, men ja, han hade större saker också, typ. Han hade 4-1 också, den där som... Till exempel lägga den där Metalcraft Rusted Relic, så vill jag gärna ha en Divine Offering. Okej, okay. Det blir rätt bra. 2-1.
får vi en counter på Shrine. All in all, väldigt bra. Och så nästa gång kan vi lägga Master Splice och sådär ut. Kunna bli riktigt bra utkurv. Nu kan han givetvis ha 1-4. Men vår golem kommer fortfarande igenom så länge Master Splice är ut. Och Shrinet bara växer. Nästa gång kan jag ha valt mellan Divine Offering eller Ringleader. Det beror på om man lämnar mana uppe. Men jag tror det blir bara en Ringleader. Hans replika är ett riktigt bra kort. Komba med 4-1 replika. Förmodligen studsar. Det är i alla fall en 1-1. Plus att vi lämnar en Master Splice kvar på det. Eller kan han bara ta 4 såklart. Han kan ha Storycore Battle. Men det är inte säkert. Plus att vi får en count. Nu får jag sluta säga plus. Det börjar bli ganska outhärligt. Det börjar bli ganska trött på mig själv. När jag säger plus hela tiden. Ja, det är bättre än att kunna studsa token. Really good. Men nu tror jag vi lägger Divine Offering i Neric Replica och bara hugger in. För att med vår Shrine så kan vi vilja prioritera skad. Kan vi hugga in allt också, det är lite gött. På minst 5. Känns som han trader med Blister Stick och tar 6. Då ligger hans illa ute för vårt Shrine. Och vi har också 2 gubbar i spel. Bästa han kan spela är nog Corrupted the Conscience. Fast, ja, okej, ja, syns runda 2.